Hej allihopa! Ska vi se om jag kan få någon bild här. Jag hade förberett någon slide här med 16 och 14 stod den på den här, men nu är vi helt försenade så jag ändrade till ett frågetecken eftersom jag skulle börja prata klockan 16 och 15. Och det är ju inte klockan utan nu är klockan 16.31. Men jag har 30 minuter på mig i alla fall och ja, jag har ju blivit inbjuden hit för att avsluta dagen och få tala lite om vad jag vill kanske. Så jag tänkte vara helt själv. Vi ska prata om mig själv egentligen och framförallt mina barn. Det här är Ebba och Linn. Mina två döttrar, Ebba till vänster här och Linn där till höger som ligger och sover här i sängen och det är väldigt sött allting. Ebba hon är 7 år och Linn är 4 år. Och den här hela presentationen, hela den här dagen tänkte jag egentligen avsluta med ett väldigt själviskt syfte. Att prata om Linns och Ebbas framtid egentligen. Det vill säga, hur ska jag känna mig trygg i det faktum att Ebba till vänster här går ut universitet och skolor och sånt om någonstans 15, 16, 17 år. Ska ta ett jobb i ett land som har massiv arbetslöshet bland ungdomar. Vi har 500 000 unga som lever i fattigdom. Hur går det med vår välfärd egentligen? Som andra ord så är det egentligen inte bara för Ebba och Linn utan det är också för, vad heter det, hela svenska folket egentligen som jag gör det här idag. Ebba hon är född då 2005 och det här är Ebba när hon var en dag gammal. Och 2005 det är ett väldigt intressant årtal om man tittar till det vi alla brinner för, internet och teknologi och så vidare. För att om man kollar på den tillbaka till 2005 och mitt eget digitala beteende och så vidare, om jag bortser från datorn så såg det väl någonstans ut ungefär så här. Det vill säga för mail, om jag bortser från vanliga mailklienter så använder jag kanske Hotmail tror jag eller något sånt där. Jag tror jag hade SPCS som bokföringssystem på företaget som jag drev då. Vi hade en massa servrar där vi backade upp data och laser drives i det här fallet. Det var just den där jag hade, kommer jag ihåg. Jag hade en Canon D20 som jag tog den där bilden med från Canon. En Xbox 360 hade jag införskaffat som jag satt och spelade med där hemma. Jag använde faktiskt ingen telefon med pekskärm på den här tiden. Jag tror jag hade någon Nokia Communicator. Men jag använde en Ericsson T610 och hade gått i typ 4-5 år och tänkte vad fan, nu måste det komma något nytt på mobiltelefonimarknaden för det här är skittråkigt. Men den där gick ju att plocka ner mejl och läsa kalendrar och alltihopa. Så den funkar ju. Och stack man ut och reste så där, då hade man med sig en bärbar DVD-spelare och man höll kontakt med sina vänner via ICQ eller MSN. Om man ville kolla på film på nätet så kanske man gick in på heavy.com som var en sajt med så här 2-3 sekunder långa eller 2-3 minuter långa klipp där man tittade på roliga saker och så läste man böcker så där. Och så flyttade vi oss fram en bit i tiden här från när Ebba var ett eller helt nyfödd egentligen då till idag. Då hon sitter till höger bredvid Linn och Linn har ju lite mindre dator för hon är lite mindre så att hon har en MacBook Air. Här sitter de och håller på nätet och sådär. Och hur ser det ut med mitt digitala beteende då, nu 7 år senare? Till viss del även Ebbas. Jo, det ser ut så här någonstans. Att Gmail, det släpptes ju där 2006 tror jag faktiskt. Så det har man ju börjat använda. Jag har bytt ut SPCS mot ett amerikanskt system som heter Billings. Fantastiskt bra. Billigt också som bara den. Så den laddar jag ner från nätet och så köper jag den och använder den i min vardag. Alla de här serverna och mina laser drives har jag bytt ut mot Dropbox. Fantastiskt backup-programvara. Så kom ju iPhonen där något år efter eller något sånt där. Och den har ju egentligen mer eller mindre helt ersatt hur jag jobbar med datan när jag ute och rör på mig. Jag har alla de här apparna där och så vidare. Så kom ju iPaden då 27 januari 2010. Då skaffar man en sån också. Heavy.com finns inte längre. Istället sitter vi och kollar på långa dokumentärer på YouTube som släpptes där 2005 eller Vimeo eller någonting annat. Så att vi använder YouTube för att lagra och titta på film. Vi kommunicerar via Facebook och Twitter. Jag köper böcker via Amazon, via Kindle. Den här kameran som jag hade, den ligger fortfarande hemma i en låda. Jag tror jag har en annan kamera faktiskt också. Men det där jag bytt ut så använder jag iPhone istället. Så kör jag Instagram och så trycker upp de här bilderna på Flickr som ett amerikanskt fotocommunity. Och här någonstans är liksom hela min problematik med den framtid som vi går till mötes. Allt det här är mer eller mindre digitala produkter förutom Apple-produkterna som egentligen är bara skal som är dyngfyllda med digitala produkter. Och alla de här produkterna har slagit ut svenska produkter. De har dessutom slagit ut företag som på något sätt jobbade med någonting i processen genom att leverera de andra produkterna som fanns innan. Och så börjar man liksom digitalisera sig själv med en massa tjänster som utformas i ett land där volymen är helt annan än vad vår är. För de har någonstans runt 280-290 miljoner medborgare i USA. Så när de släpper ut en ny tjänst kan de lägga helt andra pengar på produktutveckling. Och så bygger de en tjänst som de bara kan skicka över gränsen digitalt hit. Och så börjar vi konsumera den. Och så sitter folk här och tycker att Pinterest är fantastiskt. Det måste vi använda. Det är skitbra.
Och det enda vi gör är att vi skickar ännu mer pengar till USA. Och det här tycker jag är ett problem. Det är inte helt nattsvart så att säga. Använder såklart SVT Play, en av världens absolut bästa playtjänster. Vi använder Spotify och mina barn hyr ofta film på Headweb och sådär. Men ändå så är sammanfattningen är att en stor del av innovationen och det digitala som tränger sig på i mitt liv, det kommer inte från det här landet längre. Som det faktiskt gjorde för någonstans 10-12 år sedan. De digitala tjänsterna som jag använde på den tiden, de var oftast svenska. Det enda man kan vara trygg med i för sig är att banken aldrig ändrat sig. För den ser fortfarande likadan ut som 1998. Men går vi tillbaka hit då, så gör det här att jag känner mig någorlunda orolig för min dotters eller mina döttrars framtid egentligen. Så går vi då till 2005 någonstans, nyfödd, och så ser hon skitglad ut där med en tand, Ebba, 2012. Så kan man just ställa sig den här frågan 2025 någonstans där omkring och går ut skolan. Hur ser hennes liv ut då? Microsoft visade just en trendspaningsfilm och den var intressant. Sådär. Men om man tittar realistiskt, vad kommer vi ha här 2005? Kollar vi tillbaka idag, 15 år ungefär, eller 17 år, då började internet på något sätt adapteras. Det har liksom bara funnits i 16-17 år ungefär så att vi har kunnat använda det. Det vill säga 16-17 år framåt, det är liksom, det är 300 år i traditionell tid. Och hur Ebba ser ut, det vet jag inte. Hon kanske ser ut någonting så här. Hon kanske är helt virtuell och är någon slags avatar eller sånt här. Men en sak är säker i alla fall. Vi ska ju få mer jobb, för det säger Fredrik Reinfeldt. Det säger Stefan också. Vi ska ha mer jobb. Den här killen däremot, han säger inte det. Han är en robot, han säger mindre jobb. Och vi är precis i det skiftet. Jag har förmånen att jobba med stora företagsstyrelser ute i hela Europa och till viss del en del globala företag. Och träffar man ett företag, för ett industriföretag som producerar någonting med stora fabriker med mycket människor anställda, så säger de så här, helt kallt. Vi använder människor för att det är billigare än teknologi. Men just nu så ser det ut som att robotar börjar bli billigare. Så vi står nog inför att börja byta ut alla de här människorna till robotar. Det vill säga, en ny ekonomi som vi är på väg in i, som många pratar om, det är en ny ekonomi. Det innebär att de gamla reglerna gäller inte längre. Och Jeff Jarvis som var här förut, han skrev i en bloggpost, en lång bloggpost förut, men det tog jag det här citatet. Han skrev, our new economy is shrinking because technology leads to efficiency over growth. Det vill säga, teknologin utvecklas så fort och skapar så mycket effektivisering så att priser på produkter faller, och därför kommer jobben inte komma tillbaka. Och tittar man på en marknad egentligen, så kan man säga att den gamla världen någonstans, den såg ut så här. Det vill säga att kostnaden för teknologin var hög, och därför var priserna på produkterna höga, och antalet produkter som en följd av det här var rätt så få. Det här gällde ungefär för musikbranschen. Det vill säga, om ni var musiker för 15 år sedan, så gick ni in till, inte vet jag, Universal Studios och sa ni, och så sa ni, jag kan spela gitarr. Ja, då satt de på en produktionsutrustning som var så dyr så att ni kunde inte på något sätt producera musik till den kvaliteten som de kunde, för de ägde teknologin. Dessutom så behövde de här skivorna tryckas i fabriker och göra CD-skivor utav, och därför så kunde man liksom ta ett annat pris för dem. Dessutom behövde de marknadsföras på ett dyrt sätt, och som en effekt av det här så kostade en singel någonstans 49 spänn. Sen så händer då det att kostnaden på teknologin går ner. Det vill säga att allting blir bara billigare och billigare. Och många av oss här som jobbar i internetbranschen har ju sett det på väldigt nära håll. Om man tar till exempel ett content management system. Jag jobbade med Adidas globalt i 9 år. De jobbade med först ett system som hette Tridion och sen ett som hette Intervoven. Och Intervoven kostade ungefär 1 miljon per användare i licenskostnad. Och det här var 2005. Idag, 7 år senare, kan vi byta ut hela skräpet mot WordPress, och det är helt gratis. Det kostar ingenting. Dessutom har vi 20 000 open source-utvecklare över hela världen som deltar för att göra det här systemet bättre. Och jag är den första i hela världen som tycker att det här är så jävla kul och så otroligt bra. Men så börjar man tänka lite mer på vad som händer när alla de här systemen kommer någon annanstans än ifrån Sverige. Som en effekt av det här så blev ju också priserna på produkterna mycket, mycket lägre. Och det som har hänt också är att då har också antalet produkter gått upp. Ett bra exempel här är ju hur till exempel vi köper spel i en App Store för 7 kronor. Som vi förut kanske betalade 600-700 kronor för. Och så finns det över 1 miljon applikationer inne i den här butiken. Tänk er en spelbutik med 1 miljon spel i. Det fanns inte förut.
Idag finns det någonting för alla. Det här gäller ju hela vägen ner på produkter. Om man tar jeans till exempel, så säger H&M att de måste uppdatera sin jeansline varannan månad idag. Därför att för 10 år sedan, då var det bara några få stora företag i världen som kunde producera bra jeans. Idag kan varenda tomte starta och göra jeans och åka fram och tillbaka till Kina och lansera ett litet varumärke. Och så förändras hela den här. Och en effekt av det här blir då att på den hela stora kan man säga att de flesta företag får bara mindre och mindre marknadsandel. Och vi gör bara mindre och mindre vinst. Så tittar man på någon slags kurva, vad ska man då göra som företag? Jo, det ena strategin någonstans, det är att hålla ett extremt lågt pris. Det vill säga vara billigast på marknaden. Det här gör många företag, och de företag som gör det, det är faktiskt de som kan investera extremt dyr teknologi fortfarande. Det vill säga äga marknaden på något sätt. Om man kollar på Foxconn, som är den företag som ligger i Taiwan i Kina, som bygger de här telefonerna åt Apple och Samsung, så har de bland annat världens mest avancerade teknologi i form av hur de kan producera saker. Men de har också 1,2 miljoner anställda. De har 1,2 miljoner människor som jobbar i deras fabriker 2011. De hade 10 000 industrirobotar. Och sen i slutet av 2011 så går man ut med nyhet och så säger man så här: nu ska vi börja satsa på robotar och teknologi. Så vårt mål är att 2014, det vill säga om 2 år, då ska det vara 1 miljon industrirobotar. Skiftet kommer nu. Nu blir det billigare med teknologi. Det vill säga den här positionen då, att hålla ett lågt pris, är en bra position för någon som dem. Men det är ingen annan av oss som har råd att köpa 1 miljon industrirobotar, vilket gör att det blir extremt svårt att konkurrera med det landet. På samma sätt som vi har kunnat konkurrera med låglöne, så att säga, länder, så kan vi nu inte konkurrera med de företagen som kanske i och för sig kan ligga var som helst, som har extremt mycket teknologi. Och så går vi på andra sidan på den här skalan och så kommer vi till det som är unikt. Och då kan man ju direkt plocka upp Apple här, som är det ständiga exemplet. Och så kollar man på baksidan på en Apple iPhone här. Och så tar man bort allt utan det här. Designed by Apple in California, assembled in China. Därför att de här, Apple, de producerar ju, Apple här producerar sina produkter hos Foxconn där. Och där har vi någonstans det ultimata företaget som vi i Sverige borde kunna bli. Vi borde kunna föda fram sådana här företag, för vi är så jäkla bra på marknadsföring. Vi är bra på design, vi är någorlunda smarta i skallen allihopa. Så vi borde kunna bygga de här unika företagen om vi bara orkade göra mycket, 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 mycket mer, mycket bättre. Och så går vi till de här lågprisproducenterna och så producerar vi där. Så fortsätter vi att utvecklas. För att den här positionen kan man säga i mitten, där vill man inte vara. Den här positionen kan man säga, där vill vi kanske vara, inte vet jag. Men den tillhör liksom folket. Därför det kommer bli så billigt för oss. Så vill man bygga en telefon som inte är den bästa och mest unika i världen och inte har det lägsta priset, ja då kan ju faktiskt vi bygga den. För det börjar liksom bli så tillgängligt med teknologi så vi kan göra det någonstans. Tittar man mer då på vad som hände där 2023 eller 2025, så var ju Microsoft också inne på det. Och det finns alla de här orden, det vill säga vi kommer få mer robotar. Amazon gick ut igår med nyhet och presenterade sitt nya robotinköp till en av sina stora packningslager till exempel. Vi pratar om Internet of Things, det vill säga att allting kopplas ihop. Vi pratar om 3D-printing, vi kommer att kunna skriva ut våra fysiska produkter. Big data, att all data kopplas ihop och bilen vet vad jag varit innan. Och så kommer jag till P-automaten, det är redan betalt och jag behöver inte ens plocka fram plånboken och så vidare. Vad nu är. Augmented reality och det blir skärmar överallt. Allting är mobilt. Vi kommer betala med mobilerna, det är ju på väg nu, men om 4, 5, 6 år då är det garanterat väldigt få av oss här inne i alla fall som springer runt med kreditkort. Och det öppnas ju upp en uppsjö av nya möjligheter eftersom helt plötsligt så kan vi faktiskt kommunicera med vårt kreditkort var som helst, hur som helst och så vidare. Vi ser en globalisering som kommer fortsätta och språket någonstans för allt det här är dessutom kod. Man har förut sagt att ja, men barnen måste lära sig engelska. Jo, fast det går ut 40 miljoner universitetsutbildade studenter i Pakistan. Och många av de här kan kod. De kan kommunicera och skriva på exakt samma språk som de studenterna som går ut från KTH i Stockholm eller USA. Det vill säga att vi kommer se en global konkurrens inom de digitala medierna som vi själva är då någonstans verksamma om. Som kommer bli hårdare och hårdare och hårdare eftersom vi kan liksom prata kod. Och dessutom då, så ett annat resultat är att värdekedjan dessutom är ju för alltid förändrade. Så det här driver på den här utvecklingen ännu mer. Det vill säga det här spelet vi pratade spel för, men till exempel World of Warcraft. Om vi kollar tillbaka där någonstans för 5-6 år sedan om jag skulle köpa det här spelet från Blizzard Entertainment som har ett stort huvudkontor borta i USA.
De sätter kanske sina, inte vet jag, sin produktionsutvecklingsavdelning på ett flygplan och flyger över till Kina. Besöker en fabrik som producerar alla de här CD-skivorna, alla paketeringarna och alltihopa. Stoppar dem på en lastbil och åker ner till en hamn där i Kina. Sätter dem på ett containerfartyg och så åker de över till Europa. Tar ett tåg upp igenom Europa. Till Sverige kommer de någonstans ner vid Göteborg eller någonstans upp på en lastbil. Kommer de upp till huvudkontoret i Stockholm där det också finns ett fysiskt huvudkontor för Blizzard Entertainment. Eftersom de behöver administrera frakter, inköp och marknadsföring och allt det här. Och dessutom behöver de skicka ut det till Game som för övrigt blev hamnade rekonstruktion igår i Storbritannien. En av de största spelbutikerna i världen av traditionella spel. Och så säljs den här till mig där någonstans. Så här såg det ut för någonstans 5-7 år sedan. Och idag så ser vi spel som till exempel Angry Birds som tar över hela världen. Och så sitter vi där i Sverige så spelar vi Angry Birds. Och så går 30% till Apple och 70% till Finland. Allt det andra försvann. Digitalisering är inte bara att spelet blir digitalt. Allting annat försvinner. Och för oss här i Sverige när vi börjar konsumera Facebook till exempel, eller Google till exempel, kan jag ta som exempel. Google har 110 stycken anställda tror jag i Sverige. På ett bolag som är ett av världens lönsammaste bolag. Ett av världens lönsammaste bolag innan internet skulle troligen haft någonstans runt 5-6 000 anställda i Sverige. De hade drivit och betalat skattepengar på ett helt annat sätt i Sverige än vad ett bolag som är digitalt behöver göra idag. Dessutom behöver jag inte betala speciellt mycket. Idag kostar ett spel 470 kronor. Men på den där tiden var det inte ovanligt att ett spel kostade 650-660 kronor. Som följd av att det fanns få kanaler. Det vill säga alla de här någonstans försvinner. Så frågan är då, som jag liksom vill få ihop här och ställa till alla er egentligen. Då det är egentligen, vilken roll spelar våran bransch för Sveriges framtid? Hur ska jag kunna känna mig trygg på att Ebba, även om jag kan ge rätt förutsättningar för Ebba så hon går ut till ett universitet om jag kan fixa så hon gör det om 15-17 år. Hur ska jag känna mig trygg på att hon kan åka ner till Stockholms centrum och inte möta 1 miljon arbetslösa ungdomar som hon driver runt på stan och slåss? För det kommer bli ett resultat av arbetslösheten. Även om vi är i en framtidsbransch, om inte vi säkerställer att det kommer skapas mer jobb på något sätt eller mer intäkter till staten så kommer vi få mer av de klyftorna och mer av de problemen. Jag åker runt och jobbar på alla möjliga sätt, men jag åker runt i Sverige och föreläser hit och dit och försöker ofta just få folk att förstå att det är dags liksom att börja höja kompetensen hos företag. Därför att alla de här gamla gubbarna till höger och vänster, de någonstans stoppar upp allting. Och en fråga man kunde ställa för 4-5 år sedan, det var så här, vem är den här personen? Så kunde man göra sig lust över det, för det var ingen. Satt man och sa det till 200 personer så var det inte en enda person för 4-5 år sedan som visste att det här var Mark Zuckerberg. Och det kan man ju tycka är kul. Hur många vet vem det här är? Precis, Daniel Ek, Spotify. Han är ju liksom en kung i de här sammanhangen. Han håller på att disrupta världen med ett nytt svenskt mjukvaruföretag. Som i och för sig inte tjänar några pengar än, så att jag hoppas att de börjar göra det så att det kommer någon slags skatteintäkter och att de inte säljs som Skype för tidigt. Hur många känner igen de här? Nu minskar det här. Det är Erik Wahlfors och Alexander Ljung som driver SoundCloud som en motsvarighet till YouTube för ljud som är ett av de företag som verkligen håller på att förändra hur vi konsumerar ljud runt om i världen. Hur många vet om det här är? Ja, lite mindre. Viktor Jakobsson, Klarna, drog in 155 miljoner i riskkapital. En av de största riskkapitaltillskotten i Europa förra året. Den här. Soros Tavakoli, Videoplaza, förändrar hur vi konsumerar eller hur vi placerar rörlig reklam i streamad film. Den här killen har varit med länge. Finns någon där bak? Han driver ett företag som heter Stardoll som är föregångare om hur barn leker på nätet med dockor. Vissa tycker det är fel, men jag träffade honom första gången 97 när jag hjälpte honom med ett företag som heter E-Trade som han också startade i Sverige, det svenska E-Trade. Hur många vet vem det här är? Han har varit på tapeten idag. 2, 3, 4 stycken. Det är Måns Adler som startade Bambuser som möjliggjorde en del av den egyptiska revolutionen. Hur många vet vilka det här är? 1 person, 2 personer lite sådär. Här är Ted Persson och
vad heter det, Kalle Schönell. Ted och Kalle, det är två av världens absolut mest, om inte de mest belönade kreativa cheferna i hela världen. Kalle här till höger blev precis högsta kreativ chef för Ogilvy i hela världen. Och sist så kanske kronan avslöjar vem det här är. Det är Notch som driver Minecraft, eller startade Minecraft. Och jag var inne och kollade där precis innan jag gick in här. De hade dragit in 1,3 miljoner kronor sista 24 timmarna på ett spel som fortfarande inte släppt. Tror jag. Kanske är ur betaläge, jag vet inte. Och sen slutligen då så är det ni som är de här. Ni sitter här, ni 1100 personer eller vad som är orkat vara kvar här under hela dagen, i en bransch som folk tror är längst fram. Och det är vi på många sätt. Men vi måste komma mycket, mycket, mycket längre. Därför att de här gubbarna någonstans, de sitter ju och stoppar upp hela det här. Det här är de 8 mäktigaste människorna. Om man slår upp på tidningen Fokus så har de en lista över de mäktigaste människorna i näringslivet i Sverige. Det här är de 8 mäktigaste i näringslivet. Jag tog inte med politiker och PR-människor och annat. Hur som helst, det här gänget, jag har träffat många av de här och deras motsvarigheter. De har inte en susning om vad vi håller på med. De har inte en susning om vad Facebook håller på med. De har inte en susning om vad Google håller på med. De har inte en susning om vad Apple håller på med. De tror alltid att det handlar om någonting väldigt, väldigt enkelt. Så för mig så handlar det kanske någonstans om att vi behöver göra någon slags maktskifte. Eller egentligen handlar det inte om maktskifte, för jag är inte ute efter att avsätta de här. Men jag är ute däremot efter att skapa någon slags kunskapsskifte. Därför att om inte de här personerna börjar förstå vad vi håller på och går in i för typ av värld och börjar tillsätta pengar, till exempel den här banken som jag hade uppe. Om inte den här banken fattar att om inte ni fixar det här snart så kommer PayPal att komma med en annan bank. Och så kommer vi börja digitalisera även vårt bankbeteende fast till en utländsk aktör. De här någonstans måste ju liksom börja agera annorlunda och börja inspireras kanske av det här gänget. Om vi tar Larry här och Tim Cook och sen har vi Jeff Bezos och Mark Zuckerberg. 4 ledare för Google, Apple, Amazon och Facebook som agerar helt annorlunda. De här människorna driver och skapar innovation. De låter teknologin styra affären. Samtidigt som de förstår att människan måste hela tiden vara i centrum. Många klagar till exempel på hur fult Amazon är. Amazon har sett likadant ut sedan 1996. Det är världens 15:e mest trafikerade webbplats. De sålde bara i mobilen för 800 miljoner dollar förra året. De här digitaliserar sina affärer och utmanar och disruptar sin egen verksamhet. Och de globaliserar. De tränger ut svenska företag. Så det här gänget någonstans kanske måste ersättas då med det här gänget. Det är kanske det här gänget som måste leda företaget. Eller åtminstone sitta med i styrelsen. Eller åtminstone utbilda. Men vad fan. Det finns ju inga tjejer med här. Vi måste få in tjejer. Vi måste få in Annika Lidne. Sofia Svantesson, Ocean Observations. Anna Oskarsson. Nu gick det för svårt där. Heidi Harman, förlåt, jag kollade på fel skärmar. Heidi Harman som har startat Geek Girls som utbildar massa unga och äldre kvinnor i teknologi. Och så avslöjar jag mig själv där och pratar om Anna Oskarsson som till exempel driver Kvittar. Det är bara några exempel. Det finns ju såklart så många, många mer. Men nu har vi ju någonstans jämnat ut där. Dessutom så måste vi ta bort Måns Alder från de där två ihop. Så att Daniel får vara kvar där. Och då kanske vi får den här reaktionen någonstans utav Anders Borg. Så blir han glad. Han ser alltid jävligt bister ut. Och så förstår han att den här ekonomin någonstans kommer lösa sig på sikt. Och så kanske vi ger Mark Zuckerberg den här röda näsan. Och liksom någonstans återtar. För det var ju så att Lunarstorm var ju ett av Europas, om inte Europas, absolut största community när Facebook började ta fart. Jag tror att MySpace hade börjat gnaga dit på det där. Och Lunarstorm är borta. Och Facebook finns kvar. Och det kan vi inte värja oss om, men vi måste börja frågasätta oss själva om vi ska hänga på allting. Eller om vi inte ska vara first mover och hänga på en del bra grejer som Pinterest. Och fort som fan kopiera det här och göra likadant och försöka få ut det i hela världen. Så frågan är då liksom var vi är på väg och hur ser framtiden ut? Och det vill säga, vilken roll kunde då våran bransch spela för Sveriges framtid? Ja, grejen är någonstans att industrin, de har ju redan förverkat sin rätt att innovera sig själva. Här har vi Saab. Och det var ett fantastiskt företag vid den här tiden. Men jag lovar er att hade
åtminstone Saab tagit in de här 8 personerna som vi hade upp alldeles nyss, högst upp i ledningen, och fått dem att förstå att ni måste öka takten på produktutveckling. Till exempel Sergio Marcone, han är numera vd för hela Chrysler, tror jag, eller om han till och med är styrelseordförande. Han kom in på Fiat 2007. Vad heter Fiat var då konkursdrabbat. Vad han gjorde var att han digitaliserade hela produktionsprocessen. Man började jobba med rapid prototyping. Och så minskade man ledtiderna från 5 år för en ny bil till 2 år. Och så kom man ut med en helt ny line, förändrade hela varumärket, och vips så var 2 år senare var Fiat ett av de mest lönsamma varumärkena i Europa. Någonting som ingen trodde. Man trodde det skulle gå omkull. Det här är ett bra exempel på att alla försökte rädda Saab som det var, men var väldigt få som talade om vad som var fel med själva Saab. Så svaret någonstans här, det är ju att det är vi som är framtiden. Det är ni här inne som måste börja påverka företag. Ni måste starta egna företag själva och så vidare. Det är ni som kommer vara framtiden, och jag förhoppningsvis. Och då har jag liksom någon slags så här, snälla. Jag ska avsluta med ett antal punkter. Och de vill jag att ni ska följa. Och då menar jag verkligen att jag verkligen vill att ni ska följa dem. Därför har jag tagit hjälp av den här katten med extremt stora ögon. Titta in i ögonen en stund. Och så går vi vidare i nästa. Jag har 7 stycken avslutande punkter då, som jag tror är jätteviktiga. Det är lite halvflummet så där, men saker som jag tror vi måste göra. Det första är det som alla tjatar om hela tiden, det är skolan. Vi har en skola fortfarande som är utformad för att förse en industri med arbetare. Och det finns inget behov av arbetare i industrin. Särskilt inte när min dotter börjar 1:an nästa år och sen går ut om typ 15 år. Hon behöver inte den typen av skola. Vad som är rätt skola, jag har min bild av vad som är rätt skola. Rickard Gatarski, som är en god vän till mig, han tycker vi ska lägga ner skolan. Det är en annan bild som kanske är rätt. Och så kanske ni har någon tredje bild utav vad skolan är. Men det handlar om att börja föra det här samtalet mycket mer. Och vi alla här med den kompetensen vi har måste få in vår kompetens i den här diskussionen. För Jan Björklund, han får ju liksom köra freebase. Han får ju freebase med sina egna åsikter om att det ska vara högre betyg liksom i 6:an. Det är ju helt fel. Man måste ju typ börja koda i 6, eller när man är 6 år, menar jag. Det är det som kanske är rätt. Vi måste allihopa starta mycket fler företag. Vi måste digitalisera exportrådet. Och med den här bilden här bakom henne, Black, så menade jag egentligen det att jag själv drev ett större företag förut. Vi ville ut i världen. Och så åker man ner liksom till exportrådet i Berlin eller i Tyskland. Jag tror de låg i München eller sånt där. Eller så pratar man med exportrådet i Japan, och då sitter det typ 10 personer där som inte har en susning om vad vi håller på med. Den industrin som vi har, vi vill ha kontakter, vi vill ut, vi vill träffa duktiga människor i Tyskland, Schweiz, var som helst. Det finns inget sånt stöd. Ska vi vara kvar i exportrådet så kanske vi behöver 10 000 personer som agerar som spioner i USA. Jag vill kunna åka över dit och säga så här, hej, jag driver ett appbolag bland annat. Jag vill kunna åka det över dit och säga så här, hej, hur fan ska jag komma ut i USA med mina grejer? Vilka ska jag träffa? De bara, den här branschen ser ut så här. Här har all data du behöver. Vi hänger med dig. Vi skuggar dig. Vi filmar allting. Vi hjälper dig med allt. Vi måste hjälpa den typen av företag vi har så vi kan komma ut. Jag har 2 minuter och 20 sekunder kvar. Dessutom så behöver vi få till ett kunskapsskifte. Inga namn nämnda. Det här är också väldigt viktigt. Vi måste få till en ny kunskap här. Om vi byter de här människorna eller om vi ger dem ny kunskap, fine. Men de verkar inte riktigt lyssna än så länge. Dessutom, nu kommer en, oj, nu, titta, nu tryckte jag på fel knapp här. Dessutom, nu kommer jag tappa koll på tiden också. Så behöver vi ta ansvar. Och nu kommer jag göra mig ovän med halva publiken. Det är så jävla kul med responsive webdesign. 2005 var det så jävla kul med Flash. Kolla på konsumenterna hur de använder den här sajten i 4 olika upplösningar, 4 olika skärmar. Det är ingen som vill ha det. Se till att jag har en sajt som funkar på en. Och det är bara ett litet exempel. Men ett problem med den här branschen som jag har iakttagit väldigt länge, det är att när vi ska upp och prata med de här ledningsgrupperna och styrelserna så babblar vi alldeles för mycket teknik och lustiga funktioner och hipp och hopp och flash och hit och dit och ljud. Jag har själv gjort det här. Vi måste börja lyfta blicken och börja prata affären. Annars kommer inte de lyssna. Vi måste såklart välja svenskt. Välja svenska produkter när det går. Jag är den första som kan säga att jag använder massor av de andra. Men det här är bara några. Jag bara slängde ihop. Jag fick ihop nästan en webb 2.0-karta. Det finns ju en drös med fina företag som vi kan välja istället för andra typer av företag. Vi behöver inte välja Cision även om de har ett svenskt kontor. Vi kan ju välja My News Desk till exempel. Vi kan ju välja att ringa med Rebtel istället för Skype. Skype är ju faktiskt sålt. Vi kan ju streama med Bambuser istället för Livestream. Och vi kan använda Klarna istället för PayPal och så vidare. Så väl svenskt.
Ni måste såklart börja dela med er en bild från Social Webcamp förra sommaren, tror jag att den här är. Den kunskapen ni har, bjud på den så mycket ni kan. Och så för att avsluta då och wrap upp någonstans. Jag heter Johan Ronnestam. Jag älskar internet. Sverige är fantastiskt. Jag älskar mina barn. Ni måste erövra världen. Ha en riktigt bra fest ikväll. Tack för mig. Tack så mycket. Tack Johan. En sekund.